flipping, flipping, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Och idag var det inte så gött väder. Blöt snö. Går tungt när jävligt. Men ja. Idag är det torsdag i alla fall. Och känns som att vi har återhämtat oss ganska bra då. Imorgon drar jag ju till Vådadalen och ska förbereda mig inför långlopp där då. Ska köra för Team Koteng och testa på och köra i Visma Ski Classics då. Det är ju 54 km så det är ju inga konstigt med det. Det är ju som en femmi så att det blir kul. God dag. Nu är det dags att resa till Vårdalen då. Dags för tävling i helgen igen. Birkebeinerrennet blev ju inställt i Norge så det är flyttat till Vårdalen. Vi ska köra 54 km så det blir som en vanlig 5 mil då. Så jag håller på att packa in i bilen lite grann nu då. Skidorna har jag redan skickat iväg men jag glömde faktiskt ta med mig stakskidor. Det här är det är som ett par skateskidor fast som är gjord för att staka på. DP heter de, double poling. Så de ska vara med utifall då. Inte för att jag har planerat att staka men man vet aldrig. Det är en ganska kuperad bana i början då. Så att min plan är att köra fäste. Det är ju det jag är stark på. Så får vi se hur det går då. Hoppas föret gynnar det. Det är ju lite platt på slutet. Sista två milen är ju ganska lätt då. Så vi får se hur det går då. Det ska oavsett bli spännande. Annars här i veckan har det bara varit lugn träning. Ett pass per dag har varit lite sliten sen förra helgen då, så att det börjar ordna upp sig nu tror jag. Så vi får hoppas att vi är pigg i helgen igen då. Stavar håller jag på att glömma, det är inte så dumt att ha om man ska åka 5 mil. Nu kan vi fara, nu ska jag inte ha glömt någonting. Anlänt till Vårdalen och ska köra lite tävlingsförberedelse. Ut och kolla delar av banan och köra lite fart, väcka kroppen sen 5 milen i söndags. Får vi se hur det känns. Här var vi i höstas på träningsläger. Gröggsnö när det är så här, kall snö och sen slalom. Ovant att se dig i annat än åsarna. Ja, det känns ju lite speciellt. Ja. Jaha, nu står vi på spåret här. Ja. Ut och gneta på lite. Lite lurigt före, nu är det runt nollan. Så att snön är väldigt speciell. Men jag tror det ska bli lite varmare imorgon så att jag hoppas vi är stabilare före. Annars kan det vara lurigt att det är kallt eller varmt nere i dalen och sen kallar det sig uppe på fjället som är nu då. Men vi får se. Nu kändes det nästan 13 eller? Var det varmare där nere? Tror jag, jag vet inte. Rota inte mer i det nu. Jag ska hitta det här. Ja, jävla fint här. Ja, vad fint. Hade du fest där? Ja, det var dåligt här nere, men det var bättre uppe. Jag var ju på festbollen när jag gick på lunch. Hade han ingen? Nej, men jag drog ju bara av. Var det därför jag hade lite klent här nere då?
Ja, men låt inte elda på någonting. Eller? Jo, lite grann. Jo, då. Jag drog bort vallen, för jag tänkte att jag ska fixa till du kom. Då, för du sa ju klockan 2 här. Det gäller att låsa steget. Ja, jag var lite tidig, vet du. Här är lägenheten vi bor i Trillevallen. Så här ska vi ladda upp inför imorgon. De andra är att testa skidor, så jag är själv här just nu då. Så det är jag, ensam svensk i stugan. Resten är norrmän. Musgrave är också med, men han tävlar ju vanligtvis för Storbritannien då, men han bor i Norge och snackar norska, så att det är jag och norrmännen. Men imorgon tävlar vi för samma team, så att det är ju bra. Kolla lite på skidskytte här. Lite ostabilt väder. Men det blir nog bra till imorgon. Specialknep här. Man måste ha med sig kläder i väskan, enligt reglerna. Vapenpackning. Det funkar ju skitbra det där. Perfekt. Ja, med lite choklad i sig här, man ska kliva av lite under. Ja, nödraket. Ja. Buff, handskar, mössa, underställ, vindtätt jacka och byxa. Det måste man ha med sig imorgon. Ska vi packa där och vakenförpackare. Så. Håller det sig torrt då. Ta lite plats. Kommer damerna här. Det är fyra som har gått lös. Jag har fått på mig en norsk mössa här. Vi startar om en timme. Så att jag är på väg till start nu och ska testa. Det är en bland tjejerna i teamet som också fäster då. Och hon låg ju med där i tät gruppen. Silje heter hon, så att det ser ut att funka bra. Så jag hoppas att det inte blir någon större förändringar till vi ska starta då. Jag vill ju som sagt köra fästet, som att det är ju det är bra på. Jag har ju inte tränat liksom enbart stakning år eller i vinter. Och sen nu när ryggen är bra så är det ju onödigt och liksom riskera någonting. Ja, så då. Så att testet blir bra för mig. Sen får det gå som det går helt enkelt. Det är ju lite platt avslutning då, men så får det vara. Håller på att testa lite skidor här nu då. Just nu känns det jävligt bra. Så hoppas att du gör det under loppet då. Det, man vet ju aldrig. Förut kan ju ändras, men om det ser ut så här så känns det väldigt lovande. Ja, det blev lite bråttom där efter morgång, så jag hann inte filma. Men tror jag vart 25. Det var klungspurt. Det, ruggskidorna funkar väldigt bra faktiskt på första två rundorna. Vi körde samma runda två gånger då, innan vi gick ut på en längre, plattare slinga då. Och där funkar det skitbra. Jag höll med till planen och körde hårt i uppförsbacken. Och framförallt på andra varvet så tryckte jag på rejält och fick en lucka. Sen så tappade jag trugan och vart lite tjorr med det då, men i slutändan hade det inte gått ändå. Det gick lite för tungt med rugg där då på den slingan. Det var lite annan typ av snö då. Så ja. Men det funkar fint första delen i alla fall. Där gick de väldigt bra. Fick en sån här skier of the day. Och såklart grattis till Emil Persson som sopade hem det idag. Bra att en svensk ser till så att det blir seger. Så det var starkt gjort. Lika Kardin som var trea. Superbra. Nej, det här får du faktiskt inte vara med. Mm. Gott det gris. Mm. Hur känns det att jag är hemma då? Det känns ju helt fruktansvärt, tänkte jag säga. Jag är jävligt nöjd.
Men nu får var det mycket säga. Chips här i farten. Ja, men det är bara... Nej, men det är Svensson att vara här. Sauerkrim och det är tre gånger lök här borta och det är allt möjligt. Mm. Men det är inte bara jag. Gott i grisen. Vad ska du säga nu? Vadå? Svin. Nej. Hela t-shirten full av chips. Nej, jag har inte ätit några chips. Nej, visst. Här fick vi hem en present. Det är fina handmålade muggar med lite olika naturmotiv. Här har vi ren. Här var en älg på. En ripa. Och en tjäder. Som jag fick hem på posten. Står det så här. Hej Jens och Emily, tack för härlig underhållning både från vloggen och i skidspåren. Vi fällde en glädjetår i helgen när du tog din första pallplats. Stort grattis. Varma hälsningar My och Magnus. My Kind of Art som har gjort de här. Väldigt fina målningar. Ska vi dricka lite morgonkaffe ur. Mm. Väldigt fina. Mm. Nästan som man ska ha som dekoration. Ja. Ja. Vi är hemma i alla fall igen. Det är söndag och vloggen ska avslutas. Jag är lite mör idag faktiskt. Det ska jag inte ljuga om. Så har varit väldigt lugnt idag faktiskt. Så vi kommer väl hemma nu. Det är ju en Sverige Cup nästa helg i Falun då. Men den kör jag inte. Jag känner att jag behöver lite återhämtning nu då. Så nu är det till att ladda till SM som går efter påsk. Så det är några veckor dit då. Så det ska bli skönt att vara hemma och ta lite lugnt och återhämta sig. Och satsa på det då. Så det får vara allt för denna gång. Så vi syns även nästa vecka som vanligt. Gilla videon och prenumerera som jag brukar tjata om. Så bli glad. Syns nästa vecka. Hej då!